Dr. Kärlek, jag har svårt för att sova. Du får en skapa en bättre kudde här. Det är inte kudden, det är min tjej. Använder du tjej så kudde? Hon ligger inte med mig längre. Vad ligger hon då? Hon har aldrig lust längre. Ah! Hyungen Song! Det kommer inte hjälpa. Hon är gravid. Åh, oh, grattis för barnet! Jag borde gratta dig. Du ska vara en bror.